Välkomna att fira högmässa idag på den 23:e söndagen efter trefaldighet. Temat idag är förlåtelse utan gräns. Välkommen till er som är här i domkyrkan och till er som sitter och lyssnar digitalt där hemma. Idag följer vi tredje årgångens läsningar och de finns i psalmboken på sidan 1559 till 1560. Kollekten idag, det är en församlingskollekt och den går till hela människan i Värmland. Det är Ria som har bytt namn till hela människan. Kollekten kan swishas eller läggas vid utgångarna efter gudstjänstens slut. Att fira mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i handen och sen själv doppa det i vinet. Det går bra att också istället få en välsignelse. Då lägger du din högra hand på vänster axel som ett tecken till prästen att du vill få en välsignelse istället. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Och vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så får vi lyssna på klockringningen. Thank you.
Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Ordet förlåt är ett av de allra vackraste i vårt svenska språk. Förlåt. Förlåt. Minns ni långfredagens text om när Jesus gav upp sin andning på korset? Och förlåten i templet drämnade i två delar. Det var bokstavligen vår förlåtelse, mänsklighetens förlåtelse, som fullbordades. Förlåtelsen som är utan gräns. Den är för alla, eftersom Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Så låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Nådens Gud, bevara oss i din förlåtelse och försoning och hjälp oss också att ge förlåtelse i överflöd till varandra. I Jesu namn. Amen. I dagens gammaltestamentliga text ger Gud en kärleksförklaring till sitt folk som anknyter till flera platser. Efraim var en av Israels stammar,
men namnet användes ofta om hela nordriket Israel. Adma och Sevojim var två städer som förstördes tillsammans med Sodom och Gomorra. Och vi läser ifrån Hosea kapitel 11, verserna 8-9. Hur skulle jag kunna släppa dig, Efraim? Överge dig, Israel. Göra med dig som Adma och behandla dig som Sevojim. Mitt hjärta är i uppror. All min medkänsla väcks. Jag ska inte låta min flammande vrede få utlopp. Jag ska inte ändra mig och förgöra Efraim. Ty jag är Gud och inte människa, den helige mitt ibland er. Jag kommer inte med skräck. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I slutet av första Thessalonikerbrevet uppmanar Paulus Silvanus och Timotheus de kristna i Thessaloniki att leva i fred med varandra. De vädjar dessutom till församlingen att sätta värde på sina ledare. Läser från första Thessalonikerbrevet kapitel 5 verserna 13-15. Håll fred med varandra. Vi uppmanar er, bröder. Tala de oordentliga till rätta. Uppmuntra de modfällda. Stöd de svaga och ha tålamod med alla. Se till att ingen lönar ont med ont. Sträva alltid efter att göra gott mot varandra och mot alla andra. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Matteus evangeliets 6:e kapitel, verserna 9 till och med 15. Jesus sa, så ska ni be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag vårt bröd för dagen som kommer. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ty om ni förlåter människorna deras överträdelser, skall er himmelske fader också förlåta er. Men om ni inte förlåter människorna, ska inte heller er fader förlåta era överträdelser. Så lyder det heliga evangeliet. Saker som vi redan kan, det är jättelätt. Det som vi inte kan tar lite längre tid, men är för den sakens skull inte omöjligt. Inte alls. Det tar bara lite längre tid. Lärjungarna säger, lär oss att be till Jesus. Och Jesus svarar med den tydligaste böneinstruktion man kan tänka sig. Resultatet? Ja, det blev den kristna kyrkans mest centrala bön. Herrens bön, eller vår fader som den också heter. När ni ber, så ska ni säga, inleder Jesus. Sedan kommer orden som människor sedan dess har stämt in i. Vår fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Orden är så välkända. Att Jesus väljer att ge en så handfast instruktion har visat sig vara en gåva till människor och till den kristna kyrkan. Vi har fått en bön som vi kan kalla den bön som Jesus själv har lärt oss. Men orden i vår fader, då ber vi inte bara till Gud utan också tillsammans med Jesus. Varje gång vi stämmer in i vår fader ställer vi oss sida vid sida med Jesus, hans ord. Tillsammans med honom ber vi om allt som är viktigt. Vi ber om att världen ska bli till den plats som Gud hade skapat den till att vara. Vi ber också att vi ska få det vi behöver och att vi ska kunna leva så som Gud vill att vi ska leva. Att vi ska ha det gott. Vår fader. Redan i de första orden slår Jesus an tonen. Vi vänder oss inte till Gud som främlingar, utan som önskade och älskade barn till den Gud som är vår himmelske förälder. Jesus talar med Gud på ett sätt som visar att Gud är nära och att Gud känner mänskligt liv bättre än vi själva känner oss. Samtidigt är Gud stor och helig. Bönens fortsättning, låt ditt namn bli helgat, påminner om det, att Gud är stor och helig.
vi människor får närma oss Gud. Men precis som i andra ömsesidiga relationer så sker det under förutsättningen att vi respekterar vem den andra verkligen är. Därför ber vi att Guds namn ska vara heligt för oss. Låt ditt rike komma. Med de orden ber vi att allting ska bli så som Gud vill att den värld som Gud har skapat ska vara. Att Guds rike ska komma. Fortsättningen förtydligar vad det tillstånd som kallas Guds rike kännetecknas av. Guds rike innebär att Guds himmelska vilja råder också på jorden. Låt din vilja ske. Där har människor allt vi behöver från dag till dag. Ge oss idag det bröd vi behöver. Där lever vi i försonade relationer. Förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit. Där prövas vi inte mer än vi klarar av. Och där är det onda besegrat av Guds godhet. Utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss. Rädda oss, Gud, från det onda. Det Guds rike som vi ber om finns på en och samma gång som en möjlig realitet mitt ibland oss. Och som har ett framtida tillstånd som ännu inte förverkligas. I sin fullhet kommer det först när Jesus kommer tillbaka en dag. Men redan här och nu bryter Guds rike igenom varje gång något av det som vi ber om i vår Fader förverkligas. Din är makten och äran i evighet. Bönens avslutning återvänder till Guds storhet. Det är Gud som är Gud. Vi människor är människor. Även denna grundläggande insikt hör till det tillstånd som råder i Guds rike. I den kristna berättelsen om hur det har uppstått ett brott mellan människor och Gud, det som kallas syndafallet, framträder just människans vilja att själv vara Gud som en ursynd. Mycket av den destruktivitet i världen som finns kan relateras till det missförståndet. Allt ifrån maktmissbruk och exploatering av utsatta människor till vår tids utarmning av jordens ekologiska resurser bär spår av människor som tror sig ha rätt att lägga andra delar av skapelsen under sig. I Guds rike är ordningen återställd. Makten och äran finns för evigt hos Gud. Mycket av det som är destruktivt i världen, till exempel när jordens resurser utarmas eller kriget rasar, kan relateras till att människor vill vara Gud. Den avslutande lovprisningen saknas i bibelöversättningen, i de flesta moderna bibelöversättningar. Det beror på att den rent historiskt tros ha varit ett senare tillägg. Men den har ändå stark ställning i kyrkans liv. Hela den världsvida kyrkan innefattar den i Herrens bön. En viktig tanke i kristen tradition är att bön formar vår tro och bön formar oss själva. Att med orden i vår Fader be så som Jesus lärt oss är därför viktigt i kyrkans liv. Varje kristen människa har genom sitt dop fått kallelsen att som lärjunge till Kristus öva sig på att allt mer likna honom. Martin Luther uttryckte saken som att en kristen människa varje dag måste omvända sig till sitt dop. Varje dag. Det handlar om det kristna livet ständigt pågår. Det är inget man blir färdig med. När de första lärjungarna bad Jesus lära dem att be, så var det heller ett önskemål från några människor som var helt oerfarna i ämnet. Att be var självklart för dem. Självklart i den kultur som de levde i. I lärjungarnas fråga låg en önskan om att få mogna i sin bön. Att få hjälp med att som lärjungar till Jesus be som han gjorde.
Den bestämda form som vår fader har står inte i motsats till att fritt formulera en bön till Gud. Men de ord som ligger mig närmast. Det finns inte heller någon konflikt mellan Jesu uppmaning när ni ber ska ni säga. Och med den ordlösa bön som Bibeln förknippar med den heliga anden. Men genom de fasta böner som kyrkan traderat genom århundradena får vi ett ramverk som kan skänka stabilitet till vår bön. Det ena behöver inte utesluta det andra. Att de vackra orden i vår fader kan skava, ja det vet väl alla bedjare. Emellanåt är min inre önskan inte så mycket låt din vilja ske. Utan kanske ibland låt min vilja ske. Då kan de givna formuleringarna i vår fader vara till hjälp. Det går att fortsätta att stämma in i orden och låta Jesus böneformuleringar bära oss. Att växa in i den bön som Jesus lärt oss handlar om att låta det som Jesus vill säga till Gud allt mer bli det som också vi vill säga. Att göra orden i vår fader till sina egna är ett sätt att låta Jesus be i oss. Gradvis kan min egen vilja hamna i samklang med det som Jesus alltid säger till vår himmelske fader. Att Herrens bön betts av alla kristna genom alla tider och på alla platser utgör ett av de mest konkreta tecknen på att hela den världsvida kyrkan, trots all sin brokighet, hör samman i Kristus. Här och nu är det vi som inbjuds till att bli delaktiga i det tecknet. För Jesu ord blev våra ord. Och vi får vila i att vi är del av något mycket större än vi någonsin kan ana. Vi får vila i att den bön som Jesus själv lärt oss är ord som bär. Ord som håller om och ord som håller upp. Ord som är så oändligt mycket större än bara sammansatta bokstäver på ett papper. Så låt oss använda ytterligare några välkända ord och tillsammans bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven. Nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
ska ta en stund i bön och förbön. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp världen att finna vägar till försoning. Hjälp folkens ledare att vara generösa i sin förståelse av varandra. Visa vägar ut ur fiendskap och missförstånd. Gud, släck hatets brand och låt fredens budskap nå in i varje själ. Vi ber för världens förtryckta folk och särskilt för de länder där grupper inom landet står emot varandra. Tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Hjälp din kyrka att vara ett tecken för din förståelse, förlåtelse och din försoning i världen. Vi ber för vår församling, för vårt arbete och för vår gemenskap. Hjälp oss att se varandra och att uppskatta varandra. Ge oss nåd att se ljuset mer än mörkret. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Vi ber för oss själva, var och en. Hjälp oss att våga be om förlåtelse. Hjälp oss att orka ge förlåtelse. Bevara oss från bitterhet. Vi ber om förmågan att tolka allt till det bästa och att vara generösa i våra tankar om andra. Befria oss från lusten till snabba omdömen och uppfattningar. Hjälp oss att se ditt ljus i människors ögon. Och tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. I Borgå gemenskapen så ber vi idag särskilt för kyrkan i England och Winchester stift och biskop Philip Mount Stephen och biskop David Williams. Och i den norska kyrkan så ber vi idag särskilt för Agder och Telemark stift och biskop Stein Reinertsen. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. För Jan Gunnar Christer Andersson i en ålder av 67 år, 6 månader och 16 dagar. För Daisy Ethel Vivian Bremling i en ålder av 89 år, 10 månader och 15 dagar. För Britta Marianne Eriksson i en ålder av 82 år, 1 månad och 5 dagar. För John Gunnar Gärds i en ålder av 83 år, 3 månader och 20 dagar. För Gun Elise Nordström i en ålder av 91 år, 4 månader och 1 dag. För Ylva Margareta Olsson i en ålder av 68 år, 7 månader och 5 dagar. För Hans Bertil Svensson i en ålder av 94 år, 6 månader och 26 dagar. Och för Kjell Åke Algott Willman i en ålder av 84 år, 6 månader och 16 dagar. Tack för allt som de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för alla som sörjer,
Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud, du som sänt din son som sann Gud och sann människa för vår skull. I Jesu namn. Amen. Mäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. I honom ger du oss en framtid och ett hopp. Vi vakar och ber med din stora dag för ögonen och firar denna nattvard som himmelrikets måltid, för att en gång få göra det på nytt i ditt rike. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaren prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du Gud som bär och uppfyller universum.
lovade du, som i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse, uppenbarar kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet, nu och i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Om allt är tillrätt. Thank you.
Vi har nu tagit emot Jesus, vår frälsare, befriare och vän. Och han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.